Vi kan ju inte börja utan kungligheterna. Nej. Ja, de kommer de. Mm. Vad sa du? Jag var partypooper nu, fick vinka åt det är hög tid att börja med vårt sista block som ska handla om EU. Men också där finns en extra insats punkt som berör Iran-USA-krisen. Nu vill jag först hälsa Göran von Sydow upp på scenen som är direktör på Svenska institutet för Europa. Politiska studier och SIEPS. Vad har vi Göran? Göran! Göran von Sydow, efterlysning. Hej. Vad skönt att vi hittade dig. Jag blev lite orolig där ett tag. Jag har försökt att presentera dig. Du ska... Var är du? Nu så, hej! Du ska tala om EU som global aktör. Ja. Nya EU-kommissionen som kallar sig geopolitisk. Ja. Kan du bringa lite klarhet i? Varsågod. Ers majestät, ers kungliga höghet, mina damer och herrar. Ursäkta denna lilla försening. Jag hade noterat fel tid i programmet. Ja, EU som global aktör ska vara mitt tema. Och jag är ju då chef för SIEP, Svenska institutet för Europapolitiska studier, och vi bidrar med forskningsbaserade analyser om frågor som rör utvecklingen i Europeiska unionen. Och det här är något som verkligen rör utvecklingen inom Europeiska unionen idag. Vi har ju nu hört här under de första passen hur högre krav och förväntningar ställs på EUs agerande i förhållande till situationen i Mellanöstern. Hur stora geopolitiska förändringar skapar utmaningar, nya förutsättningar för EU att agera. Och jag ska försöka göra några nedslag, några små korta bedömningar som jag tror kommer följas upp och säkert ge mycket mer substans under de efterföljande paneldebatterna. Men det jag vill säga, tror jag inledningsvis, är att jag tror att det här är en transformativ fas som EU befinner sig i. Precis som att hela den globala världsordningen befinner sig också i en sådan. Och att det här har en ganska stor betydelse hur EU tar sig an den här utmaningen. För att EU har utvecklats i samklang och i stark ömsesidighet med det vi känner till som den liberala världsordningen. Ett regelbaserat system och där EU genom sin postsuveräna sätt att agera och förhålla sig till varandra, där inte nationell suveränitet är det enda styrande, har kunnat hitta en form men som just nu befinner sig lite i ett brytningsskede. Och varför gör det? Jag skulle vilja säga att det är flera saker som ligger bakom det här.
Men innan jag kommer dit så ska jag säga någonting om vad då EU är och varför det här kanske är en särskild utmaning för EU och varför man ska vara försiktig med vilka förväntningar man kan ha på EU. EU är ju ett långtgående samarbete mellan självständiga stater inom Europa. EU har utvecklats under decennier från de första ursprungliga medlemsstaterna till att bli allt fler medlemsstater. Man har också expanderat det verkningsområde som EU sysslar med över tid. Det vill säga vi tilldelar ytterligare befogenheter till EU. Det är så integrationen fördjupas. Men när det gäller det utrikespolitiska området, försvarsfrågor och de som vi kallar för de allra mest känsliga och som ligger närmast medlemsstaternas suveränitet, det som är kärnan i suveräniteten, ja, där har medlemsstaterna ofta varit ganska ovilliga att just tilldela EU ytterligare befogenheter att se en större roll för EU. För man vill bibehålla den kapaciteten själva. Skillnaden som man pratar om ibland i forskningen handlar om den mellan high politics och low politics. Och där i high politics mycket står på spel, ja, där har man inte velat gå djupare. Medan det som har varit mindre politiskt kontroversiellt har man kunnat integrera starkt. Och av den anledningen talar man ibland om EU som en ekonomisk jätte men en politisk dvärg. Och att det är svårt att se den här globala rollen för EU i traditionell mening. Men spolar man lite längre fram i tiden, så perioden från kalla krigets slut och kanske fram till något decennium sen, ja, då hittade EU en global roll som passade. För det var nämligen en tid där multilateralismen fungerade mer effektivt. Och där de mjuka maktmedel som EU ofta använder sig av i sin yttre politik. Det handlar om de ekonomiska medlen, det handlar om de värderingar som EU står för. Har man kunnat då effektivt att sprida, så en mjuk makt som passade. Statsvetaren Ian Manners, som är känd för myntat begreppet om normative power Europe. EU som en slags normativ makt som sprider då standardiseringar och därigenom också värderingar. Men den här formen är just nu utmanad. Och varför då egentligen? Jo, ett par skäl skulle jag säga. För det första så har vi ju det förändrade säkerhetsläget som såklart styr det som är världspolitiken. Det vill säga att den här liberala världsordningen utmanas på olika sätt. För det andra, och kanske skulle det kunna vändas till något mer positivt, det är ju själva internationaliseringen i sig. Att de politiska problemen och förutsättningarna är allt tätare sammankopplade i världspolitiken. För det tredje så är det skiftet som finns i amerikansk politik, som ju inte bara daterar sedan valet av Donald Trump, utan ett skifte bort kanske från det europeiska området och närområdet som ställer nya krav och höjer förväntningar på EU att agera. Och kopplat till det så handlar ju framväxten om en ny form av bipolär kanske konkurrens eller relation mellan då framförallt USA och Kina. Där många europeiska ledare fruktar eller ser att man själva hamnar i bakvattnet. Inte minst i ljuset av att den ekonomiska slagstyrkan för EU minskar relativt sett och likaså befolkningsmässigt. För det femte skulle jag säga att det också är just det här geopolitikens förändrade kanske innehåll. Att det inte bara är traditionell utrikes- eller säkerhetspolitik i stricto senso. Utan att vi pratar nu också om väldigt mycket andra aspekter. Där kopplingen mellan det som är traditionell inre politik och sånt som är yttre politik är mycket tätare. Nu talar vi här om handelspolitiken. Vi pratar om de ekonomiska transaktionerna eller cyber eller inre säkerhet eller migration för den delen. Så att det är en annan kontext också. Och sen slutligen ska jag säga, och där kommer jag tillbaka igen, att naturligtvis påverkar också Brexit den här frågan om vilka förväntningar som ställs på EU att agera. Så vem är det som driver då? Varför talar vi så väldigt mycket om detta med EU som en global aktör i dessa dagar? Ja, ett sätt att se på det är att medlemsstaterna, EU består ju av många medlemsstater som vill olika saker. Och som kanske känner sina egna begränsningar eller vill hitta något nytt inom EU. Och naturligtvis på den medlemsstatliga nivån så är det ju, vore det ju fel att titta någon annanstans än mot Frankrikes president Macron. Som ju har varit tagit de tydligaste ställningstagandet i sitt prat om idén om en europeisk suveränitet. Eller teknisk suveränitet eller strategisk suveränitet. Det här suveränitetsbegreppet. Som just var så viktigt åt andra hållet för Brexit när man ville lämna EU, att återupprätta suveränitet. För Macron betyder det något annat. Och jag tror det kan vara som en liten passus, kan vara värt att tänka på vad det begreppet på franska egentligen relaterar till. Det är inte bara suveränitet i meningen självständighet, i en statsrättslig mening, utan suveränitet här är mer närmare det vi kallar autonomi. Det vill säga handlingsfrihet
och handlingskapacitet. Så det relaterar mycket starkare till makt, kapacitet att göra någonting tillsammans. I en väldigt känd, berömd intervju från i höstas med tidningen Economist så pratar Emmanuel Macron, och den är värd att läsa för alla, då nämner han ju detta som blev mest känt kanske, att han kallar NATO för hjärndött, eller att NATO lider av en mort cérébral. Det är kanske inte det allra mest intressanta, utan det han gör här är att försöka beskriva också varför det behövs en strategisk agenda kring just suveränitet. Och han länkar det här till just de mjuka värden som EU vill sprida och stå för. De värderingar man vill ska prägla världspolitiken, men som inte gör det. Och ser ju det här på att antingen ökar EU sitt takt, eller så kommer EU som helhet minska sitt globala inflytande. Han säger ungefär så här. I grunden så tror jag att den europeiska humanismen, för att kunna vinna, behöver att bli suverän igen. Och att återupptäcka en form av realpolitik. Så att här är det kopplingen mellan det som är de mjuka värdena som man har spridit. Men att addera detta till ett realpolitiskt hantverk. Den franske forskaren Zaki Laidi, han säger på samma sätt i en ny artikel att Europa har en rendezvous med realpolitiken igen. Så att här finns det så att säga starka argument från vissa ledare hur man ska göra det. Att öka kapaciteten på den gemensamma nivån. Medlemsstatliga nivån. Naturligtvis finns det sådana som inte tycker detta är lika önskvärt. Som ser att det här kan konkurrera med andra strukturer och arrangemang som vi har. Inte minst i förhållande till NATO. Den tyska reaktionen har varit lite mer avvaktande. Men ändå en viss positionförflyttning. Där man har ett samsyn med Frankrike om ganska många saker hur man ska öka takten. Och det har också gjorts under de senaste åren med initiativ som PESCO eller den europeiska försvarsfonden eller liknande. För det andra så har vi också de överstatliga elementen inom EU. Och där har vi ju då Europeiska kommissionen som just har tillträtt. Och Ursula von der Leyen har deklarerat att den här kommissionen ska vara en geopolitisk kommission. Men vad betyder det? Om jag tidigare sa att medlemsstaterna har varit obenägna att delegera sådana här befogenheter till överstatlig nivå. Varför skulle kommissionen kunna bli en geopolitisk kommission? Ja, det är ju inte säkert att det här är i traditionell mening. Geopolitik som utrikespolitiskt handlande i någon slags snävare mening. Utan det jag tror händer, och det är just kopplat till den förändrade geopolitiken, att det är den geoekonomiska delen av det som får en större betydelse. Här ser vi att den nya kommissionen talar om en ny industripolitik. Inte minst i förhållande till den konkurrens som finns från Kina. Kopplat med säkerhetsaspekter. Inre och yttre. Vi pratar om en förändrad handelspolitik, om hur EU ska kunna bidra med att sprida normer och värderingar genom de avtal man upprätthåller. Och också, inte alls oviktigt, klimatpolitiken, som ju inte heller bara är en inre angelägenhet utan som går därutöver. Och så har kommissionen nu valt att starkt organisera sig också, att lägga dessa saker centralt inom arbetet. Frågetecknet är ju naturligtvis, kommer medlemsstaterna att acceptera det här? Det är ju inte säkert att man vill driva långt. Men vi ska komma ihåg att kommissionens roll inom EU är att komma med initiativ och förslag. Och nu riggar man ett generaldirektorat för försvarsindustrifrågor. Det betyder att det kommer förslag. Det behöver inte nödvändigtvis göra att det blir verklighet. Så var står vi idag då? Ska jag försöka summera. Vi har drivkrafterna. Alltjämt har vi de många återhållande faktorerna. Och de ligger ju att medlemsstaterna vill inte samma saker alltid. Inte med samma takt. Inte med samma syfte kanske heller. Men trycket på EU att enas blir större i förhållande till de utmaningar som finns att ta itu med. Och jag skulle vilja säga att man ska alltid vara försiktig med att höja förväntningar allt för högt. Det finns ofta ett förväntanskapacitetsglapp när det gäller dessa saker i EU. Det vill säga att EU har inte en egen kapacitet. Men däremot så kan det vara en motor för nya initiativ. Och kikar man framåt skulle jag nog peka på den här kopplingen mellan de yttre och inre och den nya ekonomiska konkurrensen som en stor utmaning för EU. Medan kanske den rena traditionella rollen, så som vi tänker oss en stat i utrikespolitik, det ligger väldigt långt fram i tiden. För att EU är inte en stat och kommer inte bli det. Så slutligen ska jag bara vilja komma till min slutpoäng för vad som gäller för de här europeiska staterna i deras agerande. Och då påminna om
någonting som jag tror i grunden en gång sa så av Paul André Spak, som var en av EUs fäder, grundare av EU. Och han sa så här: Europa, det består av två typer av stater. Det är de som är små, och så är det de som inte har förstått att de är små ännu. Tack. Du talar om att EU nu drar sig mot en mer realpolitisk aktivitet. Om du då skulle applicera det här på EUs relation med Ryssland, alltså så det är ju en ganska splittrat EU-rela. Du har Tyskland som är helt beroende av rysk gas. Mm. Och du har en Macron som är mer orolig för migration och Afrika och så vidare än han är för Ryssland. Mm. Och så har du de några länderna som är ganska oroliga för Ryssland. Mm. Hur ska det bli någon realpolitisk verkstad det här? Och det där är väl en utmaning som egentligen kopplar till att det kan vara lättare ibland att vara enigheten som är så svår att skapa inom EU. Den kan ibland vara rättare i en reaktion på en yttre händelse än som ett aktivt val om man verkligen vill på längre sikt. Mm. Och det här är ju utmaningen för de som nu talar om en strategisk agenda som är långsiktig och i någon mening ett positivt bidrag. Hur ska man formulera den när medlemsstaterna faller isär, kanske i lite olika betoning? Ja, så kan det mycket väl vara. Å andra sidan skulle jag säga att man måste se, just som har talats om tidigare här idag, att det finns också kompletterande lager och att alla medlemsstater inte nödvändigtvis måste förväntas ha samma grad av aktivitet eller förhållningssätt till samma geografiska områden. Men i det här förhållandet skulle jag också bara vilja peka på dem en stor utmaning för EUs sammanhållning och sin roll just som den här normativa ledaren. Det är ju att även internt så är det en fråga om EUs värderingar. Hur medlemsstaterna lever upp till dem och deras lojalitet, för det krävs ju. Man måste ju åtminstone ha i grunden en solidaritet med varandra, att man ställer upp på vissa grundläggande principer. Finns inte den, så blir det genast en fråga om den trovärdighet i vilken man kan agera visavi andra. Ann Linde sa i morse att EU behöver ta ett större ansvar för sin egen säkerhet. Jag vet att du efterlyser en svensk tydlig ansvarstagare för det här. Jag skulle nog vilja säga att jag tror att det är ganska viktigt åtminstone. Man ser att det som säger då president Macron, han säger ju själv att han vill vara en disruptiv ledare. Det vill säga göra de här typen av saker som skakar om och komma med många förslag. Det som väl är viktigt helt enkelt är att man gör riktiga och realistiska bedömningar på längre sikt. Och det tyckte jag vi hörde att man verkligen strävar efter från svensk sida, att se vad är de långsiktiga intressena, och det här måste vara utgångspunkten. Det är naturligtvis klart att det är svårt i EU efter Storbritannien har lämnat, så jag lovade att komma tillbaka till det, men det har ju varit en stark allierad för Sverige och haft en liknande grundsyn i sin försiktighet inför till exempel initiativ av det här slaget. Så nu gäller det alltså att formulera om lite strategier, kanske vända på några av de här heliga stenar man har haft som man har velat ligga fast vid och tänka om. Så mycket kort, du ser alltså att EU kommer att i högre grad bli en aktör, en säkerhetspolitisk militär aktör nu när Storbritannien har lämnat? Jag tror att förutsättningarna är något lättare, men kapaciteten är ju något mindre. Storbritannien hade ju en hög kapacitet. Men jag vill nog återigen betona att jag tror inte kanske på det rent militära operativa sättet, utan det finns andra delar av det. Det kan vara till exempel det mer industriella, det ekonomiska, cyber, andra saker som ligger närmare det som är EUs kärnkompetens. Mm. Och så kommer vi se kompletterande arkitektur. Återigen är det ju så att de som vill driva på det här starkt, som Frankrikes president Macron, om ingenting händer inom EU, ja då hittar man andra format som ligger på sidan av EU. Tack så mycket. Tack. Göran von Sydow. Och vi fortsätter på temat EU och ber Robert Dahlsjö, forskningsledare på FOI, Veronica Van Danielsson, Sveriges ambassadör i Frankrike, Anders Lindberg, politisk chefredaktör i Aftonbladet, som jag inte har sett, och Anna Wislander, director for North European Atlantic Council, och Filip Botström, förbundsordförande i SSU. Där kom Anders, hej. Välkomna, jag har bett er att det här ämnet som de här fem paneldeltagarna ska ägnas åt är Sveriges säkerhetspolitiska samarbeten. Är de vi har tillfylles? Skulle vi behöva förstärka på något håll? Ändra betoningen?
Det här hoppas jag att ni ska göra en personlig reflektion över var och en. Och jag har gett er ungefär 3 minuter vardera för att vi sen ska kunna samla ihop en gemensam diskussion. Och då föreslår jag att vi börjar från vänster. Vi börjar hos Veronica. Ladies and children first. Ers majestät, ers kungliga höghet. Mesdames et messieurs les ministres. Nej, kanske inte. Mina damer och herrar. Väldigt roligt att vara tillbaka i Folk och Försvar. Efter 5 år i Paris, tidigare på NATO. Har inte varit här på tag. Mycket har hänt de sista par åren. Så att Eva, om du tillåter innan jag pratar om vilka samarbeten. Ur mitt såklart, nu blir det ett perspektiv efter 5 år i Paris. Som skulle gagna våra intressen. Och Göran har gjort en utmärkt tour d'horizon. Över de globala strukturerna, Frankrikes globala ambitioner med EU men liksom också med säkerhetspolitiken utöver Europa. Låt mig ändå säga några ord, sätta Frankrike i centrum för det där jag nu sitter i Paris och följer den förändring som jag har sett bara de sista par åren. Och det är precis som Göran säger, det har kommit med valet av Frankrike, av Emmanuel Macron som Frankrikes president. Han kom till makten, kom ihåg detta. 3 stora reformambitioner. Reformera Frankrike i grunden. Reformera EU-projektet, man säger helst L'Europe och Europaprojektet. Och återta Frankrikes berättigade plats i Europa och i världen. EU behöver reformeras, anser Macron. EU i dess nuvarande funktionssätt fungerar dåligt. För många länder kom in. Det har försvårat beslutsfattandet i EU. Framförallt ett resolut agerande på utrikes- och sexpolitiska området. Det förklarar ju delvis också varför franska presidenten Frankrike har lite svårt för ytterligare utvidgningsprocesser. Och med Brexit, precis som vi hörde förut, ser ju Frankrike nu en ny möjlighet att både ta en starkare plats, en mera styrande och drivande plats i EU-samarbetet, men givetvis också i det globala spelet. Frankrike påminner mycket nu som det var ju fram till några veckor sedan. Nu först har vi Brexit som ett faktum. Nu påminner Frankrike och Paris oss när vi sitter runt bordet med, som medlemsländer och talar med franska företrädare. Då påminns vi om att numera har EU ett enda land som är en kärnvapenmakt och det är Frankrike. EU har i FNs säkerhetsråd ett enda land som permanent medlem i säkerhetsrådet. Och därmed kan Frankrike ta ett större ansvar och anse sig själv behöva ta ett större ansvar i Europas namn. Men precis som vi hörde måste Europa bli militärt starkare och politiskt mer autonomt. Och när Frankrike säger mer autonomt så är det i första hand ifrån USA. Efter de fruktansvärda terrordåden, vi firade bara nu för några år, 5 dagar sedan, mindes vi den hemska attacken mot Charlie Hebdo. Frankrike har efter Charlie Hebdo och sen den fruktansvärda attacken i november 2015 utstått 18 terrorattacker, terrorhot i Frankrike som har kostat 250 människors liv. Många fler har varit skadade. Så att man kan förstå med den bakgrund så är kampen mot terrorismen den främsta franska prioritet. Och Frankrike anser att detta också bör vara EUs och Europas prioritet. I EU-sammanhang känner president Macron sig inte särskilt bunden. Det är kanske där lite det här disruptiva som vi hörde om. Han känner sig inte bunden av EUs institutionella begränsningar. Istället för att fastna i långa institutionella reformdiskussioner så skapar han istället sakta men säkert fakta på marken. Man uppträder i dessa dagar helst i mindre format, i mindre länderkretsar. Till exempel tog man ett initiativ till en europeisk interventionsstyrka. Sverige har anslutit sig denna styrka. Den ville Tyskland och andra länder se att man skulle göra inom ramen för PESCO, de nya EU-instrumenten. Frank ville säkerställa att man hade full kontroll över detta samarbete och således inte lägga detta inom ramen för EUs strukturer. Man utfärdar, ser vi också, allt oftare nationella deklarationer, avvaktar inte att den höga representanten kan uttala sig och EUs vägnar. Just för att man tycker att det är för ett stort samarbete, det är för många länder, det blir urvattnat. Vi går fram själva eller vi går fram i det format Frankrike privilegierar och det är det så kallade EU3-formatet. Tyskland, Frankrike och Storbritannien. Och man ser faktiskt att detta samarbete ska fortsätta också post-Brexit. Så att långsamt men säkert ser vi att samarbetsformerna i EU håller på att förändras. Och man kan också säga att multilateralismen börjar nu få en ny innebörd. Mellan hur Frankrike ser på detta och hur vi själva ser på detta. Och vad blir då slutsatserna för Sverige?
om vi ser på vårt säkerhetspolitiska samarbete med Frankrike. Ja, realpolitiken och... Veronica, ska vi ta de slutsatserna för Sverige? Säkerhetssamarbeten lite senare. Tillsammans i diskussionen sen, absolut. För de är ganska intressanta. Det kan vi fortsätter med nya det. Nya frågor nu, förstår jag. Anders. Ja, tack så mycket, Ers Majestät, Ers Kungliga Höghet, övriga. Jag tänkte flytta från Paris till Helsingfors då. Jag gjorde i somras ett reportage på Berga örlogsbas och intervjuade regimentschefen där, Patrik Gardesten. Och han beskrev liksom deras samarbete med Nylands brigad. Och han sa det att både officerare och soldater känner varandra med förnamn. Och så sa något jag inte har tänkt på, nämligen att det är inte svårt för dem, för det är närmare för oss att åka till Finland än att åka till Göteborg. Och så där tänker man kanske inte riktigt när vi pratar samarbeten, men Sveriges gränser gör ju att det är ju väldigt möjligt att samarbeta rent praktiskt och operativt, och det är ju då lättare för honom att flytta sig dit helt enkelt. När jag tänker på samarbeten nu så tänker jag ju att infrastrukturen i ganska hög utsträckning finns på plats. Det finns det här avtalet med Finland och USA, det finns de bilaterala avtalen med de olika staterna runt Östersjön. Och jag tyckte det var väldigt intressant, Sverre Diesen som pratade om regionaliseringen i Europa. För jag tror att det där kommer att få större konsekvenser än vad vi tror. Och regionaliseringen handlar ju dels om vad som rent praktiskt går att samarbeta med, men också vad hotbilden är. För det är helt uppenbart att när du säger att Frankrike tittar på terrorism, vi pratade förut om Nordafrika, så tittar vi på Ryssland. Och jag tror att just det här att vi har samma bild av hotet, att hotet kommer österifrån, att det är ungefär samma bild av vad som kan hända, tror jag är helt avgörande för om vi ska hitta gemensamma intressen i samarbetet. Och för Sverige och Finland, som är två alliansfria länder som kommer att fortsätta vara alliansfria, militärt alliansfria under överskådlig tid, så är det naturligtvis helt avgörande att vi hittar saker där vi har samma intressen och samarbeta. Så jag tänker att infrastrukturen finns på plats, avtalen finns där nu. Men vad som inte riktigt finns, det är naturligtvis förmågan. Så nu är liksom nästa steg i internationella samarbeten, enligt min uppfattning, det är att bygga förmåga. Så att den förmågan är betydligt större att faktiskt göra saker. Och sen handlar det om att öva. Och att faktiskt öva alla tänkbara olika scenarier kring Östersjön som händer. Och det här är ju på gång. Men det här är ju någonting som också kostar ganska mycket pengar. Och jag tror att det är liksom nästa steg. Så att jag tror inte att man ska försöka öka den här kostymen av avtal. Utan nu ska man liksom fylla den med ett innehåll och man ska få det här att fungera. Det skulle jag säga är liksom nästa steg detta. Och jag gissar att vi här inte ska fastna i NATO, men jag ska ändå säga någonting om NATO-diskussionen. Därför att jag tror det är oerhört viktigt nu att vi inte snubblar in i att prata och ha en NATO-debatt och en NATO-konflikt i det svenska samhället. Utan att nu så ska vi liksom lägga fokus på att få Finansdepartementet att betala. Och om det är så att vi börjar bråka med varandra mellan höger och vänster om NATO-frågan, så kommer det inte att leda till att vi går med i NATO. Det kommer inte att leda till någonting alls mer än att det blir väldigt mycket koldioxid som vi producerar. Men det kommer att leda till att fokus flyttas från försvarsbudget, pengar och verksamhet. Så att mer operativ verksamhet och mindre diskussion om NATO. Okay, tack Anders. Robert Orse. Tack. När jag fick det här ämnet så tänkte jag, oj, det är en oöverskådlig alfabetsoppa av samarbeten. Men så tänkte jag, man kan strukturera dem i olika lager. Tänk på dem som kulturlager som en arkeolog stöter på. Och de första 10 åren, från mitten av 90-talet till mitten av 00-talet ungefär, då handlade det om att bryta den självvalda isolering som vi hade försatt oss i genom neutralitetspolitikens decennier. Då militära och säkerhetspolitiska kontakter var annat tema. Och då var det EU-medlemskapet och medlemskapet i NATOs partnerskap för fred som var väldigt viktigt. Och man kan säga att EU-medlemskapet var mycket top-down. Det var mycket politiska deklarationer och sådana saker. Mekanismer och sånt. NATO-medlemskapet var PFP-medlemskapet var bottom-up. Det handlade om att samarbeta konkret. Och eftersom NATO hade den rollen, hade tagit 1995 att avsluta det förskräckliga kriget i Jugoslavien,
så legitimerade det NATO-samarbetet i en helt annan utsträckning än vad som annars hade varit möjligt. Sen tyckte Tage Pettersson inte om det, men han fick leva med det. Och den här processen tog fart av sig själv och gick ända till dess att den svenska försvarsmakten slutade använda sina egna stabsmetodik och sina egna uttryck, utan använde NATO. Så vi är väldigt, väldigt NATO-kompatibla nu på det. Sen nästa uppsättning, nästa kulturlager, kom sig av att nästan alla europeiska länder gjorde samma sak som Sverige, nämligen tog en strategisk time-out. Så nästan alla var i den sitsen att de hade stora ambitioner men väldigt små resurser. Och då kom Sverre Diesens och Håkan Syrens och andras tankar på att pengarna ska räcka längre om vi delar på det. Och då hade man i NATO hade man pooling and sharing och smart defense, och då var det modebegrepp i ungefär 10 år. Och sen kom Krim. Och då inser vi att nu står vi här med ett par badbyxor och ett par flipflops och en solhatt. För det var vad vi hade räknat med skulle behövas. Och så är ryssen farlig igen. Fan, vad gör vi? Jo, vi bygger upp vår egen styrka, men det har ju inte pengarna räckt till riktigt. Och så lånar vi styrka från de som har. Och det är bara USA. Så att man kan säga att sen 2014 så har vi bundit många band åt många håll. Men det är 2 band som verkligen räknas. Det är bandet i Finland och det är bandet i USA. Och i Finland så sa jag lite elakt för 2 år sedan på Almedalen att risken finns att det blir 2 små knytt som tröstar varandra. För de är båda rädda för morran. Men å andra sidan så finns det en risk att Sverige och Finland så att säga kappkör till Washington. Så att genom att koordinera oss själva så blir vi intressantare amerikanska ögon, eliminerar risken för konkurrens. Och vi har nu nått så långt i vårt samarbete att det finns riktiga, riktiga fördelar, synergier. Det är bortom prat. Sen sist av allt, då, den 4:e vågen av samarbeten. Där är det inte än, men jag fruktar att vi kommer att hamna där. Och det är att vi måste börja fundera på en svensk plan B. Hur vi garderar oss om den transatlantiska länken brister. Om USA vänder Europa ryggen. Och då kan vi få se en sorts dynamik som vi inte har sett sedan 1945. Ja, det kan bli väldigt jobbigt. Och vi måste börja nog tankarbetet på vad vi gör i så fall. Tack, Anna Wislander. Tack så mycket, Ers Majestät, Kungliga Höghet och kära konferensdeltagare. Jag tänkte ge 2 utgångspunkter för Sveriges säkerhetspolitiska samarbeten och 2 strategier på 2 minuter som vi var givna med. Vi får se om jag lyckas med det. Det var 3 nu plötsligt, ja, så jag tar det lite lugnt. Men det första så tänkte jag som utgångspunkt bara på det här självklara som vi har med i vår doktrin. Att säkerhet skapar vi gemensamt med andra. Och det var ju faktiskt så att redan Östen Undén har jag fått reda på konstaterade detta efter 2 världskriget. Även om vi inte betonade det på samma sätt som vi gör nu. Men det innebär ju att vi oundvikligen kommer att dras in i en konflikt som sker i vårt närområde. Vare sig vi vill inte eller inte. Vare sig vi är medlemmar i NATO eller inte. Vare sig man är EU-medlem eller inte som Norge. Så vi sitter ju så att säga alla i samma båt vad gäller Östersjön. Och jag tycker att det är en viktig utgångspunkt att tänka på när vi diskuterar det här. Ta steget utåt och se hur skapar vi det här tillsammans med andra. För det andra då, så är ju inget annat land i Östersjöregionen, inget annat land i Östersjöregionen kanske man ska säga, stort nog att balansera Ryssland. I fornstora dagar så gjorde ju Sverige det ett tag och sedan togs den rollen av Storbritannien. Därefter Tyskland och sedan 2 världskriget så har det ju varit USA och vi är ju fortfarande egentligen i det läget. Och det är på så sätt man också måste se, tror jag, nordiskt samarbete, om det är svensk-finskt eller vad den är. Som Sverre Diesen också påpekar här, det är komplementärt till något större. Vi måste alltid tänka till, och jag tycker det är bra att vi har det, vi bör ha det mer så att säga. Men det måste alltid kopplas till en vänligt sinnad stormakt utifrån som kan hjälpa oss om det skulle hända någonting med Ryssland. Så utifrån de här så tycker jag ändå är grundläggande utgångspunkter för hur vi formar våra säkerhetspolitiska samarbeten så skulle jag vilja framhålla 2 aktuella strategier. Det har sagts väldigt mycket klokt och det överlappar i det. Den första strategin kallar jag lägg inte alla ägg i samma korg-strategin.
Och den har varit populär i Sverige. Vissa kallar den för Hultqvist-doktrinen. Kanske så vi har format vår säkerhetspolitik under många år, skulle jag vilja säga. Men jag tror att man kan se den, en växande trend kring detta även ute i Europa. Och det handlar om att osäkerheten växer, att blint lita till stöd från en part eller en organisation. Allt fler känner en oro kring det, helt enkelt. Vad gäller USA, som är ju helt central för säkerheten i norra Europa, så handlar det ju inte bara om den här diskussionen som har pågått nu. Vill USA? Ja, de vill ju. Det har inte varit så starkt militärt stöd här sedan många år. Politiskt, där går det lite mer fram och tillbaka. Sen handlar det också om, som Robert så klokt poängterade här, vi kan USA i framtiden komma hit. Finns det en risk för overstretch när Asien och Kina och de tar allt mer av de amerikanska resurserna? Det är också någonting vi allt mer måste tänka på. Och här finns en tydlig skiftning. Jag tror också den reaktionen är bara en väldigt liten parentes kring när USA här drogs ut, Syrien gjorde upp med Turkiet. Det sände just att säga en skräckvåg genom NATO-länderna, därför man svek då kurderna som hade varit amerikanska allierade, och vad kommer hända kring det. Så de här frågorna börjar så att säga titta lite. Så vad ska man tro på, som Thomas Di Leva spelade en gång i tiden? Den andra strategin då är institutionsstrategin, lite som Veronica också var inne på då, att värna de internationella institutionerna, och det är för en liten stat, en småstat som i Sverige ändå är någonting där vi får en röst vid bordet tillsammans med de största staterna, inflytande att påverka vårt öde. Den alternativa modellen är ju en stormaktskonstellation där vi är ett litet land där stormakterna har sina intressesfärer och där man mer eller mindre har att anpassa sig. Det är de hårddragna modellerna. Jag tror att i en tid där vi känner att kanske EU krisar, det är Brexit och man har alla möjliga kriser, NATO, vad händer där med Turkiet, USA, så att säga. Det finns en känsla av att institutionerna kanske har pikat och nu liksom försvagas. Det motstridelsefulla i det är ju att de kanske är viktigare än någonsin, och speciellt för ett land för Sverige. Och det här är ju inte en lätt strategi att framställa fram. Vad det betyder för Sverige, som Veronica började på alldeles strax. Vi ska bara ge Filip Botström, SSU, ordet först. Tack så mycket, Ers Majestät, Ers Kungliga Höghet. Det är ju alltid svårt att, som förmodligen då yngst i panelen, lida av att ha det kanske mest kortsiktiga perspektivet bakåt, men försöka ge sig an och ta ett långsiktigt perspektiv framåt. Men jag ska i alla fall försöka svara på grundfrågan, ursprungsfrågan. Alltså, har Sverige rätt och tillräckliga militära säkerhetspolitiska samarbeten? Och jag funderade på den frågan ganska länge och tänkte att nja blir väl någonstans ändå svaret utifrån ett ungdomsperspektiv. Nja, utifrån att vi är på rätt väg i mening att Sverige upplever ändå jag faktiskt har vitaliserat några befintliga och engagerat sig i en mängd nya försvarspolitiska samarbeten de senaste åren, vilket såklart är ett steg i rätt riktning. Men jag tror, precis som jag uppfattar att Anders var inne på, att uppgiften och utmaningen de kommande åren nog inte primärt handlar om att liksom addera massa nya projekt och utfästelser, utan snarare noggrant värdera, fundera och försöka kanske landa också brett i hur långt och hur djupt vi vill investera och försöka kanske forma de samarbeten som Sverige nu har ingått i och som vi nu har. Och av de multilaterala arenorna så är ju EU naturligtvis vår viktigaste, av det enklare skälet att vi är medlem sedan länge. Det är många länder runt omkring som är medlemmar. Och dessutom finns så att säga värderingsgemenskapen här i det här samarbetet. Och även om min uppfattning då, till skillnad från en del tidigare talare, är att Sverige har varit aktiva i PESCO, så ser jag ju gärna att vi fördjupar vårt engagemang ännu mer och överväger att göra mer projekt, leda tillsammans med andra, som vi nu gör med Frankrike exempelvis. Och på samma sätt så tycker jag att det är bra att regeringen varit aktiv och väldigt enig utformandet av regelverket för den europeiska försvarsfonden. Därför att ska Sverige nu putsa in ännu mycket mer pengar i det här, då vill vi naturligtvis se till att vår industri säkras långsiktigt av det. Och sen så tycker jag naturligtvis också, som utrikesminister var inne på, att vi ska fortsätta vara pådrivande och fullt ut medverka till EUs civilskyddsmekanism och rustandet och samordningen för civila hot. Och fortsätta naturligtvis, både för att det är ekonomiskt klokt och operativt avgörande för att möta de nordiska ländernas särskilda utmaningar, som även NATO-länderna i Norden har insett är specifika för oss.
Och då är det bra att visionen, tycker jag, för samarbetet nu för något år sedan utvecklades till att inte bara begränsa sig till att vara någonting för fredstida utmaningar utan även någonting för kris- och konfliktsituationer. Avslutningsvis då på inledningen. Vad vi gör och gjort hittills är bra men räcker inte. Det vore ju nästan tjänstefel om jag sa det. Jag håller med Ann Linde om att EUs medlemsländer behöver ta ett större ansvar för sin egen säkerhet. Jag tror också det är en förutsättning för att kunna stärka det hon tycker jag ger uttryck för. Stärka EUs möjlighet för att ha en diplomatiskt starkare röst runt omkring i världen. Det hänger ihop. Och den totala och gemensamma militära kapaciteten behöver stärkas både på grund av Ryssland men också på grund av, som flera varit inne på, osäkerheten i USA. Inte bara nu Trumps tweets utan även det vi har sett de senaste åren. Och för svensk del då, absolut avslutningsvis, så kommer det att vara avgörande att göra vår egen hemläxa. Både stärka vår egen militära och civila förmågan naturligtvis för att göra oss mer relevanta och intressanta för andra länder att vilja samarbeta med och förhålla sig till. Det måste nu vara, tror jag, vårt politiska fokus, även för personer som Ulf Kristersson, att konstruktivt och lite mindre ultimativt fortsätta bidra till att rusta vårt nationella försvar, fokusera på de sådär konstruktiva och reella samarbetena vi faktiskt har ingått, hur de kan utvecklas, snarare än att skrika sig helt för energidränerande och potentiellt splittrande övningar och kampanjer som jag tror att ett nutid i alla fall försök att alliera sig till NATO skulle innebära i nutid i alla fall. Så att det var väl ett försök att svara på den frågan. Då, ni talar, flera av er talar, så Veronica talar om Tyskland, Frankrike, Storbritannien som en regionaliserad aktionsgrupp. Du talar om Sverige, Finland, Anders gör det. Sverre kan också, vad säger Sverre, förlåt, Robert talar också om Sveriges förslag om att ett band kan vara Norge också. Så den här regionaliseringen talar ni om egentligen allihopa på olika sätt. Och då började ju Veronica säga, vad betyder det här för Sverige? Om jag lägger och skvätter den frågan till er allihopa och börjar med Veronica, vad betyder det här för Sverige med den regionaliserade säkerhets- och försvarspolitiken utanför de stora traditionella blocken, alltså utanför det stora NATO, utanför det stora, eller stora EU? EU är inte riktigt så stort ännu. EU är i färd med att utvecklas och stärkas. Men jag tror att det är den resa vi faktiskt har påbörjat. Vi förstärker, General Diesen pratade om det bilaterala svensk-norska samarbetet. Det är redan det, utanför EU, utanför NATO. Utan det är del av den här regionala, regionaliserande ansatsen. Och vi ser, som andra var inne på, också en regionalisering som sker inom ramen för de multilaterala organisationerna, inom ramen för EU. Intressant till exempel när man lyssnar på Emmanuel Macron. När han säger, vi säger EU, när fransmännen och framförallt Macron, president Macron, pratade om EU, eller han nämnde i första hand L'Europe, just för att begreppet Europa, L'Europe, är ett bredare, ett mer flexibelt geografiskt begrepp. Då kan man i fransk perspektiv räkna in Storbritannien post-Brexit. Då kan man räkna in, när skäl och ömsesidiga intressen finns, Norge när det behövs, eller Danmark som har försvarsförbehåll. Så att det också är intressant att se att EU är såklart länderna som är formella medlemmar, men det franska perspektivet är redan i sig mer flexibelt utifrån precis den här utgångspunkten. Kortfattat skulle jag vilja säga, med den utveckling vi har sett och nu framför allt när jag sitter i Paris, så självfallet med den förstärkta roll, det var mitt huvudbudskap idag, som vi ser att Frankrike tar under Macron, tar initiativ, han avvaktar inte att kommissionen lägger initiativ, han går själv fram, han uppmuntrar sina ambassadörer, sina diplomater att vara djärva, ta initiativ, våga vara disruptiva, skaka om systemet, lite del av hans både nationella politik och när han agerar utrikespolitiskt. Då ligger det ur mitt perspektiv givetvis i vårt intresse att ytterligare utveckla och fördjupa samarbetet med Frankrike. Både bilateralt men givetvis också inom ramen för EU och som partnerskap till NATO. Men där har vi kanske haft mindre direkta samarbeten. Och i första hand ska vi fokusera på områden där vi har sammanfallande intressen. Detta sagt är det många områden där vi kanske inte nödvändigtvis delar de franska prioriteringarna. Vi har hört utspelen nu mot Ryssland, inte särskilt förankrade, vare sig med Tyskland eller något annat EU-land, när han gick ut och ville sträcka ut handen till Putin och nu prata om någon sorts nytt säkerhetspolitisk arkitektur, förtroendeskapande åtgärder. Där var det ett franskt initiativ som inte hade stämts av med allierade, nyckelallierade. Så att i områden, på sakområden där vi inte delar franska prioriteringar, ska vi ändå våga ta debatten med Paris. Frankrike uppskattar en rak och tydlig diskussion.
Om vad gäller Ryssland eller den transatlantiska dialogen. Vad gäller USA är det också värt att veta, även om man nu har kört fram sitt strategiska autonoma tänk och Europa ska bli mer autonomt självständigt, är det också bra att komma ihåg att den franska relationen till USA, inte minst på det militära området, är otroligt. Hur reagerar du på det? Ja, det händer ganska mycket. Det är kanske bra att inte gå för fort fram. Han testar ny mark. Jag lämnade NATO för 5 år sedan. Om man bara ser den resa som EU har gjort de sista 3-4 åren just på det försvarspolitiska området, är det ändå ganska stora steg som har tagits. Få hade väl trott att PESCO, att nya instrument som CARDS, en europeisk utvecklingsfond nu som kan bli väldigt omfattande. Jag säger riskera, för vi är nettobetalare till EUs budget. Det här är frågor som Frankrike mycket aktivt har drivit fram själv. Så en del, han har en vision. Han vet vad han vill uppnå i längden, och ibland tar man 2 steg framåt, 1 steg tillbaka. Ja, han testar dem. Nu jobbar de bilateralt med Ryssland, och det kommer fortsätta. Och om han ser att han är framgångsrik, kommer man sannolikt ta de framgångsrika områden in i EU, så man kan göra det till EU-politik. Du talar ju om regionaliseringen väldigt tydligt relativt Finland. Om du tänker dig också Norge, vad säger du då? Nej, men orsaken till att jag tittar på Finland, det är ju det här avtalet som finns mellan Sverige och Finland och USA. Och tittar man också på att det Finland ligger mellan oss och Ryssland, vilket är bra. Inte för dem kanske. Men rent praktiskt så tror jag det är så här att folklig förankring i försvars- och säkerhetspolitiken handlar väldigt mycket om avstånd. Och då är Norden det som ligger närmast oss. Det är så det är. Och jag respekterar stort den franska hållningen, och Frankrike och Sverige har samarbetat många gånger. Men det är ganska långt till Macron från liksom, Skövde. Och jag tror att det måste liksom hänga ihop. Jo, men det måste hänga ihop med liksom vanliga människors förhållningssätt. Och då är just Finland den naturliga samarbetspartnern. Vi är 2 stycken militärt alliansfria länder. Vi har en gemensam historia. Vi har en väldigt, väldigt mycket kontakter genom alla tider, så att säga. Så jag ser ju det naturligt. Norge, absolut, om Norge vill vara med, även om Danmark vill vara med. Även andra länder runt Östersjön. Men jag tror att det är väldigt viktigt just att man kopplar det till vad har vi för bild av hotet. Och bilden av hotet här är Ryssland. Det är inte de här sakerna som kanske är vad man ser i Berlin, och absolut inte vad man ser i Paris, och absolut inte vad man ser i Madrid eller i Rom. Och då liksom en gemensam hotbild, och då tycker jag att vi ska bygga kring det. Kring en folklig förankring, kring den hotbild som finns, och bygga institutioner. Och då tänker jag på det här begreppet i säkerhetspolitiska doktrinen nu som har funnits ett tag, med att ge och ta emot stöd. Att fylla det med ett innehåll är det som är på något sätt den centrala uppgiften i det säkerhetspolitiska samarbetet. Att fylla det med ett konkret innehåll, fylla det med en förutsägbarhet så att andra länder vet hur vi kommer att agera. Och att den förutsägbarheten visar också även den här typen av avskräckning som vi har pratat om tidigare. Att det finns liksom en tydlig effekt genom en tröskeleffekt genom de här samarbetena. Och det är så jag ser på detta. Men om du skulle då koppla det till ett ökat, vi har ju en annan arena, och det är ju EU. Ett ökat svenskt engagemang i säkerhetspolitik och militärt samarbete inom ramen för EU. Vad säger du då? Kopplat alltså till Finland? Jag tror att det samarbete som finns i EU är jättebra. Jag tror också att man ska vara lite försiktig. Och det är lite av samma skäl som man ska vara försiktig när det gäller NATO. Det är väldigt många länder med väldigt olika prioriteringar som det handlar om. Låser vi upp alla resurser vi har kopplat till de samarbetena, så är det inte längre vi som bestämmer om våra resurser. Och jag vet att det är, att man kan så att säga, man kan gå väldigt långt, och man kan gå som Macron gör och gå väldigt långt in i liksom någon slags franskledd europeisk union som ska ha liksom militära muskler och kunna göra saker i Nordafrika och så vidare. Jag är ganska skeptisk till det. Jag har lite svårt att se att vi ska inte gå med i NATO, men vi ska skapa ett eget mini-NATO utan NATOs muskler. Alltså, det finns liksom ingen, det är ingen särskilt smart idé liksom det här. Utan då tänker jag så här att utifrån de samarbeten som vi har, ja, men då bygger vi vidare på det. Vi gräver där vi står. Och sen tänker jag så här, vi måste redan idag ha en plan B igång. Då skulle jag vilja koppla det till Robert. Men Trump kan vinna valet. Och då sitter vi med 4 år till av Trump. Och då ska den här säkerhetspolitiken klara det om han fortsätter med isolationism och protektionism. Mm.
Och det där var ju Robert som väckte tanken, eller i detta sammanhang väckte tanken just på den här plan B. För den är ju inte så, det är inte helt orealistiskt. Med ett ökat engagemang i Kina och ett ökat engagemang kanske också i Mellanöstern, så är USAs intresse för den nordliga delen av Europa kanske mer begränsat. Vad skulle en plan B kunna vara? Det vet jag ärligt talat inte. Nej, men du får spåna. Ja, vi ska ha ett möte om den nästa vecka på jobbet. Och det är lite grann som Herman Kahn sa om kärnvapenkrig, att vi vet mest i världen för vi har satt två praktikanter på det och de har jobbat en vecka, men ingen annan har gjort någonting. Men man kan säga det att det som skulle kunna utlösa en plan B är ju det faktum att vi kan inte längre utesluta att USA vänder Europa ryggen. Och redan det är tillräckligt att vi måste tänka på vad gör vi då. Problemet är att om USA vänder Europa ryggen så blir det inte bara att man plockar bort en Amerika-bit ur pusslet och så ligger alla pusselbitarna kvar där de låg förut. Utan det börjar hända saker. Andra, tredje ordningens effekter. I värsta fall hamnar vi där vi har varit flera hundra år i Europa innan 1945, där de europeiska stormakterna sinsemellan rivaliserar och bildar kotterier och de små ska ansluta sig och sånt. Så att jag tror att vi kan inte ha en färdig svensk plan B, för vi vet inte hur Europa skulle se ut efter ett amerikanskt tillbakadragande. Men vi måste börja våga tänka i de termerna. Och Anna, tänk i de termerna. Ja, jag skulle vilja tänka så här då. Plan A, det är det vi är vana vid. USA kommer först, kanske före NATO och så vidare. Det är de som verkligen finns här på plats. Plan B är då att nej, USA kommer inte först, men de kommer i alla fall. Men liksom inte vecka ett eller vecka två eller första månaden. Bara det är ju en ganska stor utmaning. För så har vi inte byggt vår försvarsförmåga. Så hur ska vi länka ihop med varandra då? Liksom armé, vad betyder det? Och så vidare. Luftförsvar, hur ser det ut ihop? Det är en ganska stor sak. Och nu, plan C eller worst case är kanske då att de kommer inte överhuvudtaget. Så att säga. Och den är ju, då kommer man ju in på kärnvapenavskräckning och alltihop. Är det franska kärnvapen då som vi litar till? Eller hur ser det ut egentligen? Så det där kan man ju fundera på. Den andra bryggan jag tror vi måste se, jag tycker Sveriges bilder var ju fantastiska, men vad gäller regionalt så tror jag ändå det här på att förstå varandras perspektiv. Vi är väldigt duktiga nu på att förstå Östersjöperspektivet härifrån och balterna. Norrmännen är duktiga på att förstå liksom Nordatlanten och Arktis, och vi behöver förstå varandras perspektiv här uppe och sen bygga ökad integration nordiskt, till viss del nordiskt-baltiskt, men alltid länkade till en stormakt. Och så länge USA intresserades naturligtvis är det det som är det mest naturliga med de största musklerna, men fundera också lite annat. Filip, du får ett mycket kort sista ord och du får välja vinkel av allt som sades här på slutet alldeles själv. Men det är ju frestande att lägga till någon form av plan D då, men jag kommer faktiskt inte på någon sån där på rak arm. Men jag uppfattar i och för sig då inte att det finns en motsättning att fortsätta fördjupa det europeiska samarbetet, att både bilateralt men även regionalt. Och det är kanske också den starkaste garanten vi har för att fortsätta vara intressant och relevant för USA framgent. Och skulle det värsta inträffa, ja, det är klart att det kan ju inte ersätta den liksom atlantiska länken, men det är i alla fall det bästa vi har i ett sånt skräckscenario skulle jag säga. Du, det var en väldigt bra avslutning. Tack! Jag har en mikrogrej. Alltså jag har just sagt nej till Veronica, så nu säger jag nej till dig, för att annars okay. Så blir det för kort för nästa talare, och det tycker jag var lite orättvist, för hon har kommit till oss med kort varsel och med stor brådska, så att jag ska spara tiden för henne. Tack ska ni ha! För vad vi nu ska lyssna till, det är Erika Holmqvist som är säkerhetspolitisk analytiker från FOI. Och ni har ju säkert läst om Erika här, för hon har intervjuats flitigt de senaste dagarna i samband med Iran-USA-krisen. Så att Erika, din scenen är din, och ge oss det, en smart och strategisk överblick över vad som händer. Tack så mycket. Ers majestät, ers kungliga höghet, mina damer och herrar. Det har varit en stressig vecka för Mellanösternanalytiker. När man tror att man har fått med allt i sitt tal till Folk och Försvar så händer det någonting nytt.
Och det verkar vara fallet just nu också. Jag ser här på Expressen så skriver de att 4 robotar har träffat en militärbas i Irak där amerikanska soldater befinner sig. Sen står det ingenting mer. Så att vi kan återkomma till det i slutet. Jag kör mitt tal så som jag hade tänkt. De flesta av er som är här idag vet ju säkert att konflikten mellan Iran och USA har pågått sedan mer än 40 år tillbaka i tiden. Från det iranska perspektivet så begick USA ett oförlåtligt övertramp när man avsatte den demokratiskt valda premiärministern Mossadegh 1953. Och därför så blev frigörandet av Iran från utländskt inflytande blev ett centralt tema under revolutionen 1979. Och för USA:s del så begick Iran ett lika oförlåtligt övertramp när man ockuperade den amerikanska ambassaden och slängde ut både shahen och USA ur Iran under revolutionen. Så antiamerikanism och motstånd till vad man ser som den USA-ledda världsordningen har sedan dess varit en väldigt viktig legitimerande faktor för den iranska regimen. Och konflikten mellan länderna har blivit systemisk. Och i och med kollapsen av kärnavtalet så har den här relationen försämrats i alla fall bortom den nivå som man befann sig på före förhandlingarna började. Så jag ska försöka ge en bild av den här konflikten utifrån Irans perspektiv. Men innan jag går in på detaljerna så vill jag understryka 3 huvudbudskap. Det första är att konflikten kan inte lösas om inte Iran slutar med sitt destruktiva beteende i Mellanöstern. Samtidigt som USA måste också erkänna att Iran har legitima säkerhetsintressen. Och jag tror att kärnavtalet är troligen fortfarande bästa chansen vi har sett hittills till att förbättra relationerna mellan Iran och väst. Iran ger väldigt tydliga signaler till att man vill rädda avtalet. USA måste möta Iran på vägen. Ingen av parterna vill ha krig, men ingen vill heller ta första steget att sätta sig vid förhandlingsbordet. Och vad gäller den senaste situationen så vore en hastig amerikansk reträtt från Irak väldigt negativ. I viss mån stått i vägen för de här målen. Och Iran har ju sedan länge levt med ekonomiska sanktioner i olika former. Och i Irans eget närområde så har det bildats en anti-iransk säkerhetsarkitektur som USA utgör stommen i. Iran har alltså därför behövt hitta särskilda lösningar för att kunna projicera makt i regionen. Och det i sin tur har drivit på konflikten med USA och USAs allierade ännu mer. Ett exempel på en sån lösning är Irans regionala närvaro. Enligt Ayatollah Khamenei så är den regionala närvaron väldigt viktig för att den ger Iran strategiskt djup och möjliggör en viktig del av Irans försvarsdoktrin. Poängen med den här doktrinen är att man möter och förebygger hot utomlands för att hålla konflikt borta från det egna territoriet. Eftersom att Irans försvarsmakt troligen skulle ha svårt med en konventionell konflikt på hemmaplan mot en militärt överlägsen fiende. Så Iran har istället utvecklat asymmetriska förmågor. Och de använder man sig av för att stärka sitt regionala inflytande. Och det är särskilt 2 förmågor som är viktiga i det här sammanhanget. Det ena är Irans missilarsenal som är den största i Mellanöstern och som man började utveckla som en konsekvens av Iran-Irak-kriget. Den andra viktiga förmågan är det nätverk av allierade proxys och samarbetspartners som Iran har byggt upp i regionen. Iran stödjer de här regionala partnerserna på olika sätt. Man till exempel ger dem pengar, man bidrar med militär rådgivning, träning, vapen och missiler. Vissa av aktörerna så knyter Iran till sig genom ideologisk mobilisering.
Och medan andra av relationer baseras på pragmatiska sammanfallande intressen. Så genom att stärka de här aktörerna så kan Iran skapa avskräckning, men man kan också elda på andras konflikter. Alliansen med Hezbollah i Libanon är ett led i en avskräckning mot Israel till exempel. Medan stödet till Houthierna i Yemen i första hand handlar om att orsaka kostnader för Saudiarabien. Så konflikten med USA har orsakat stora ekonomiska problem för Iran. Som jag nämnde tidigare har man levt med väldigt hårda sanktioner. Och det har sedan länge funnits en spänning inom den iranska eliten vad det gäller ekonomin. Mer reformvänliga politiker menar att Iran måste förbättra sina relationer med omvärlden för att det skulle ju kunna möjliggöra handel utan hinder. Men det i sin tur förutsätter en mindre polariserande utrikespolitik. Och det har konservativa krafter i Iran haft svårt att acceptera. Så att kärnavtalet kunde förhandlas fram trots de här spänningarna som finns internt och trots motsättningarna mellan Iran och USA var en väldigt stor bedrift. Jag kan också lägga till att Khamenei har sagt att han var ju väldigt skeptisk till de här förhandlingarna, men han såg på kärnavtalet och just att det handlade om bara en enda fråga som ett test för att se om det skulle gå och diskutera annat senare. Så i kontrast till det så vet vi att Trump-administrationen lämnade ju kärnavtalet av just den anledningen att man dels så tyckte man att avtalet inte var tillräckligt restriktivt i fråga om själva kärnvapnen. Men dessutom så tyckte man att det var en svaghet att man inte hade använt det här tillfället till att förhandla om missilprogrammet och Irans regionala nätverk. Så man införde den här maximum pressure-kampanjen och återinförde de gamla sanktionerna men la även till nya. Och konflikten började då eskalera på allvar efter april 2019 när USA bestämde sig för att öka pressen ytterligare genom att ta bort de tillfälliga handelsundantag som man hade gett till Irans viktigaste oljekunder. Iran svarade i gengäld med att trappa upp i två parallella spår. Dels så valde man att stegvis gå ifrån kärnavtalet för att försöka skapa sig förhandlingsutrymme. Och dels genom att använda sina asymmetriska förmågor för att på olika sätt visa Irans kapacitet att skapa kostnader för motståndarna. Som exempel ska jag nämna att Iran beslagtog flera oljetankers i Persiska viken. Man sköt ner en amerikansk drönare och raketangrepp av iranvänliga miliser mot amerikanska mål i Irak ökade också under samma period. Men i september så slog en attack mot saudisk oljeinfrastruktur tillfälligt ut 5% av den globala oljeproduktionen. Iran pekades ut som ansvarigt av bland annat USA och Saudiarabien. Men förnekade inblandning. Det kom inget kraftfullt publikt svar från USA. Och strax därefter så kom istället signaler från Saudiarabien att de kanske kunde tänka sig att prata med Iran. Och i och med det så såg det ut som att Iran hade vunnit, åtminstone tillfälligt. Men så den 3 januari i år så dödade USA Qasem Soleimani, som var chef för det iranska revolutionsgardets externa gren. Men även också Abu Mohandes, som var ledare för en av de viktigaste irantrogna shia-miliserna i Irak. Den här attacken skedde utanför Bagdads flygplats och innebär en betydande eskalering i konflikten mellan Iran och USA. Den iranska reaktionen gick från chock till stor nationell uppslutning och sen krav på hämnd. Iran meddelade strax därefter att man inte tänker
längre förhålla sig till kärnavtalet. Men man håller dörren öppen för att återvända om sanktionerna lyfts. Så i nuläget så ser det ut som att det är USA som har synat Irans kort. Särskilt med tanke på att Iran påstod sig ha valt sitt mildaste svarsalternativ när man då attackerade en amerikansk bas i Irak utan att orsaka några betydande skador. Och enligt iranska företrädare så beror det här på att man inte vill ha ett fullskaligt krig. Men Iraks parlament har ju reagerat ganska kraftigt genom att uppmana amerikansk trupp att lämna landet. Och dagen efter attacken mot Soleimani så såg jag ett program i iransk tv ungefär motsvarande vårt agenda skulle man kunna säga. Och gästerna där var Hezbollahs vicechef och en högt uppsatt person inom revolutionsgardet. Och de såg båda två en positiv möjlighet i den här situationen. De trodde att USAs attentat mot Soleimani kunde leda till att USA blir utslängda från Irak och att USA kanske till och med får lämna regionen i stort. Så intressant nog så gjorde ju Trumps presskonferens efter det inte så mycket för att grusa den förhoppningen. Han sa att USA inte är beroende av Mellanösterns energi längre och han antydde att andra borde ta mer ansvar i regionen. USAs vänner i Persiska viken som Saudiarabien och Förenade Arabemiraten manade till lugn och nedtrappning efter attentatet. Inte så förvånande eftersom att de riskerade att hamna i skottlinjen för Irans hämnd. Saudiarabien informerades tydligen inte om USAs planer. Och frågan är nu hur det kommer påverka den saudiska kalkylen. Kanske förstärker det ytterligare deras tankar på att föra samtal med Iran. Så spänningen mellan Iran och USA har ökat stadigt. Och ur den iranska befolkningens perspektiv så har många tragedier följt med den här utvecklingen. Sanktionstrycket upplevs som det värsta man någonsin har upplevt. Och när de här regimkritiska demonstrationerna blossade upp i november 2019 så slogs de ju ner med brutalt våld. Man tror att kanske till och med 1500 personer dog. När Soleimani skulle begravas så trampades 56 personer ihjäl. Och igår, som vi har hört under hela dagen, så erkände Iran att man i anslutning till den här hämndoperationen mot USA av misstag sköt ner det ukrainska planet där 176 personer dödades, däribland flera svenskar. Så vad den här situationen tar i vägen nu är svårt att bedöma, men man kan hoppas att både Iran och USA använder tillfället till avspänning. Jag vill påminna om vad jag sa i början. Jag är helt övertygad om att den här grundläggande konflikten mellan de två länderna kan inte lösas om inte Iran slutar med sitt destruktiva beteende i Mellanöstern. Men samtidigt så måste USA också erkänna att Iran har vissa legitima säkerhetsintressen. Man skulle kunna blicka bakåt för inspiration, för kärnavtalet, oavsett vilken status det har just nu, så är det i sig ett bevis för att det faktiskt är möjligt att göra framsteg. Tack, Erika. Vad... Jätteintressant, tack. En snabb fråga bara innan vi släpper dig. Om USA tvingas lämna, eller först bara sannolikheten för att USA tvingas lämna Irak. Det var ju bara Shia del av parlamentet som röstade. Vad händer när kurderna och sunnidelen också kommer in i parlamentet? Tror du att USA kommer att stanna i Irak eller inte? Får jag ställa en så svår fråga? Alltså jag tror inte att det kommer bli verklighet att USA blir liksom utslängt med buller och bång. Det tror jag inte. Men man får ju lite intressanta signaler från USA att de kanske åtminstone vill trappa ner sitt engagemang. Kan man läsa mellan raderna? America first. Ja. Och om du då tar nästa fråga som är ungefär lika enkel att svara på. Det är ett ganska förödmjukat Iran just nu.
Vad ser du för konsekvenser av det? Ser du en hämnd som kommer att växa eller ser du tvärtom ett tillbakadragande? Jag hoppas och tror att den här väldigt tragiska situationen kanske kan leda till någon form av avspänning och att, men det hänger på att båda parterna vill spänna av och att de närmar sig varandra på något sätt. För jag, som jag ser det så USA kan ju antingen vänta på att se hur den här maximum pressure-kampanjen liksom spelas ut. Vi kanske fortfarande inte har sett liksom den fulla effekten. Då är risken att Iran kanske blir ännu mer utåtagerande. Vi har sett prov på hur det kan se ut. Jag tror att det bara är ett liksom smakprov på det. Men eller så visar USA någon form av goodwill och sträcker ut en hand. De kanske lyfter på någon sanktion eller ger något tecken. Så kanske de kan åtminstone prata. Tack, Erika Holmqvist, säkerhetspolitisk analytiker på FOI. Tack för att du kom hit med kort varsel. Och vi har kommit till dagens sista punkt och det är utrikesutskottet, eller delar av det i alla fall. Markus Wiechel från Sverigedemokraterna, Kerstin Lundgren från Centern, Håkan Svenneling från Vänstern och Lars Adaktusson från Kristdemokraterna. Välkomna upp. Och också er har jag bett om en kort inledning vardera. Dels som en reaktion på vad ni har hört idag och dels, ja, det räcker faktiskt som uppmaning, en reaktion på det ni har hört idag, för det är ganska mycket att tänka på. Så jag börjar med dig. Tack så mycket, Ers Majestät, Ers Kungliga Höghet och alla andra. Den här dagen har varit väldigt intressant för det första. Det har lyfts flera väldigt intressanta aspekter på svensk utrikes- och säkerhetspolitik, framförallt då säkerhetspolitik. Och det var en sak som jag fastnade för särskilt faktiskt. Och det var någon person, jag minns tyvärr inte vem, som nämnde en intellektuell seger. Och refererade då till vad som sagts under andra världskriget av en fransk motståndsman. Tyvärr så är det här någonting jag tänker på idag när vi tittar på svensk säkerhetspolitik. För att säkerhetspolitiken borde genomsyra egentligen all politik, inte minst utrikespolitiken. Och här kan jag tycka att man i stor utsträckning har tappat greppet. Det är nämligen så att all politik, inklusive utrikespolitiken, hänger ihop med den värld vi försöker bygga, den värld vi lever i. Och det här ser vi på flera olika sätt. Jag är ganska aktiv i att kritisera regeringen när det kommer till regeringens biståndspolitik. Där vi ser ett tydligt exempel när man gör utbetalningar till organisationer som Islamic Relief och så vidare. Vi har sett utbetalning till palestinska myndigheten indirekt. Och en lång rad andra biståndsmyndigheter. Det här är någonting som drabbar oss just på grund av det göder ideologier, det göder synsätt som är ett direkt säkerhetshot mot oss. Vi har också sett hur Sverige har tillsammans med andra länder gett sitt stöd till turkstödda rebeller under Afrin-provinsen. Också någonting som borde falla illa även med regeringens utrikesdeklaration. Men det är viktigt att vi hela tiden har en tydlig och principfast hållning i utrikespolitiken i världen. Just för att dels garantera vår säkerhet och vara en tydlig kraft i utrikespolitiken. Men också för att kunna verka och upprätthålla goda relationer till all världens länder och säkerställa en god diplomati. Det här möjliggör för oss att skapa långtida samarbeten, inte minst inom säkerhetsområdet. Och det är också så att det har hänt ganska mycket nu, inte minst de senaste dagarna, som är väldigt tråkiga. Då gäller det att vi visar vårt stöd, inte minst nu i samband med vad som har hänt i Afrin, vad som har hänt i Iran. Vi måste visa vårt stöd till de människor som idag demonstrerar mot den brutala terrorregimen. Vi måste visa vårt stöd till de människor som även
har rötter därifrån men som bor i Sverige och som drabbas av den här fruktansvärda regimen. Och det är några ord jag misstänker att jag får anledning att komma tillbaka. Men tack. Det får du göra. Tack Markus Wiechel. Kerstin Lundgren. Tack för det, Ers Majestät, Ers Kungliga Höghet. Det är ju för vår del självklart att stå upp för våra värden. Det är ju det som vår säkerhet ska syfta till. Att vi bygger säkerhet för Sverige och för de värden som vi står för. För demokrati, frihet och mänskliga rättigheter. Och det är klart att vi har ju från vår sida sagt att vi står upp för en solidarisk säkerhetspolitik. Men då måste en solidarisk säkerhetspolitik innebära solidaritet både i ord och i handling. Och då måste vi prata här om att kan vi lita på USA eller kan vi lita på andra? Men andra måste också kunna lita på oss. Och det är viktigt för vår utgångspunkt att vi har ömsesidighet och bygger förtroende. För så skapar vi säkerhet. Vi vet att tomrum fylls av någon. Och vi vet att vi har en omgivning mer nu kanske än på länge. Inte bara Ryssland, Kina utan andra som försöker destabilisera. Och det är klart att då är det viktigt att vi skapar förtroende och på det sättet säkerhet för framtiden. För oss men också för våra grannar. Vi pratar mycket om Finland här eller Norge. Norden, Skandinavien. Men jag tänker också på våra baltiska grannar som är en del av vår verklighet. Och när vi pratar EU som naturligtvis är en central primär del av vår säkerhet. Oavsett om vi bygger ekonomi, handel eller går vidare. Så är det naturligtvis så att vi befinner oss också i ett nytt läge. När vi under 2020-talet ska möta ett EU utan Storbritannien. Och Storbritannien har en stor roll för vår säkerhet, för Norges säkerhet och också när vi tittar på hela arktisk öppningarna som kommer så är det helt vitalt att vi klarar att bygga en struktur som inkluderar. Och jag uppfattar i alla fall att Storbritannien utanför EU kommer att se NATO som en naturlig säkerhetspolitisk struktur. Förutom säkerhetsrådet där man då naturligtvis också finns med. Och vi ska inkludera om vi ska bygga gemensam säkerhet. Tack. Håkan Svenneling. Ers Majestät, Kungliga Höghet, alla republikaner. Trump riskerar svenska soldaters liv när han bryter mot internationell rätt genom sin attack på Iraks territorium. Jag är förvånad över att fler politiker inte fördömer den attacken. Ann Linde har i praktiken vägrat göra det. Om man inte fördömer USA så kan man inte heller fördöma Iran. Trumps agerande omöjliggör ett svenskt deltagande i en internationell insats ledd av USA. Under de rådande förutsättningar som nu finns bör svensk trupp under ordnade former dras tillbaka från Irak under 2020. Iranska mullor är en av världens vidrigaste diktaturer när det gäller att kränka mänskliga rättigheter. Vi vet nu att deras motattack gav 0 amerikanska dödade soldater, men 176 civila dödsoffer. Det är folken i Iran och Irak som vår solidaritet måste vara på. Vi måste höra deras rop på jämlikhet och rättvisa och lyssna på dem och stödja dem i deras kamp. Ryssland är idag ett säkerhetspolitiskt hot. Först och främst mot alla de som i Ryssland motsätter sig styret i Kreml och som inte passar in i Putins Ryssland. För hbtq-personer, feminister, urfolksföreträdare, miljörörelser och vänsteraktivister är den egna regimen i Kreml ett dagligt säkerhetshot. Rysslands imperialistiska politik utgör också ett direkt hot mot befolkningen i flera grannländer. Och i tredje hand utgör Putins regim ett allvarligt säkerhetspolitiskt hot mot Sverige som måste tas på allvar. Men där ett militärt angrepp är osannolikt. Men om Ryssland utvecklas i en mer demokratisk riktning så kommer det utgöra ett mindre säkerhetspolitiskt hot. Därför måste vi stödja de MR-aktivister som finns i Ryssland. De behöver omvärldens stöd och genom att stödja dem så får vi en mer demokratisk Ryssland. Och det måste vi ha med sikte mot 2024. Kina är idag ett allt större hot som måste tas på allvar. Vi hade en viktig enighet i Sveriges riksdag före jul. Och jag tycker att det är viktigt att vi fortsätter stödja varandra i kampen för Kina försöker att splittra oss.
När det gäller de säkerhetspolitiska samarbeten så är det väldigt många samarbeten just nu. Och frågan är hur de hänger ihop, vart man drar gränsdragningen mellan olika samarbeten, vart det ena börjar och vart det andra slutar. Det vet vi inte riktigt idag. Det känns inte riktigt som vi har koll på det. Här behöver försvarsminister Hultqvist vara tydligare och skapa en tydligare struktur för de här samarbetena. För att vi långsiktigt också ska kunna fördjupa de samarbeten som vi faktiskt har. Då måste man ha en helhetsbild först. Och här kan regeringen behöva, eller riksdagen behöva agera om inte regeringen går framåt. Tack så mycket. Fördöm USA, säger Håkan. Lars, du vill göra sanktioner mot Iran. Vill du också fördöma USA? Får jag komma till det? Jag har tänkt ha en liten annan ingång bara. Ers majestät, ers kungliga höghet. När jag reflekterar kring den här dagen så tycker jag det är viktigt att se att det finns en stor samstämmighet kring det faktum att ingen idag bygger säkerhet på egen hand. Det krävs samarbete i någon form för att försvara sig mot dagens hot. Och därför är det viktigt att bejaka både de bilaterala samarbetena och de multilaterala samarbetena. EU, FN, NATO och vad det kan vara. Avtalen med Finland, med USA är självklart viktiga och centrala. Vi välkomnar det, men det räcker inte. Fullt NATO-medlemskap är den naturliga följden av den situation som vi befinner oss i och ett viktigt nästa steg. Det är nämligen skillnad på fördragsfästa försvarsgarantier i ett multilateralt samarbete och bilaterala avsiktsförklaringar som det här handlar om. När det gäller det som har skett i konflikten mellan Iran och USA så delar jag uppfattningen som vi hörde från tidigare talare här att det är viktigt att se den här konflikten i perspektiv. Vad som har hänt de senaste dryga 40 åren. Oavsett vilken administration vi har haft eller som har suttit i Vita huset så har den iranska regimen eskalerat den regionala konflikten mellan Iran och Saudiarabien. Man har bidragit till destabilisering. Man har ökat stödet till milisgrupper, till terrorgrupper. Det handlar om, som vi vet, Hezbollah i Syrien och Libanon. Det handlar om Hamas i palestinska områden. Det handlar om Hashd al-Shaab i Irak. Och det handlar om Houthi-milisen i Yemen. Iran är idag världens största finansiär av internationell terrorism. Till detta ska läggas upprepade och återkommande hot, inte bara om att utplåna staten Israel utan hela det judiska folket. Och en inrikespolitisk situation som de senaste åren har gått fullständigt åt fel håll. Både när det gäller mänskliga rättigheter, när det gäller att respektera människovärdet. Allt det här verkar destabiliserande och det leder till den farliga utveckling som vi nu ser. Inte på något sätt så har situationen i de här avseendena förbättrats efter att JCPOA-avtalet ingicks. Det är en dyster sanning att det är på det sättet. Men tyvärr förhåller det sig så. Och då kommer vi till det som ändå måste vara slutsatsen. Att jämföra en av världens värsta diktaturer som det här handlar om, eller att likställa en diktaturregim med USA leder oss fullständigt fel. Jag är rädd för att den debatt som vi ser nu leder till någon form av situation där vi talar om båda parter utifrån någon slags kolsuparteori. Det är ingen tvekan om att man ska fördöma och man ska kritisera USA när det behövs. Och det gör vi också. Vi har en nyckfull president i Vita huset. Vi har sett beslut som vi har haft alla anledningar att kritisera när det gäller till exempel Europasamarbete som har kritiserats från Donald Trump och så vidare. Men i konflikten mellan demokrati och diktatur så får vi aldrig tveka. Och jag är orolig för att om vi inte talar klarspråk, om vi inte låter det som har hänt nu få konsekvenser, så kommer människor att kunna uppfatta, omvärlden kunna uppfatta det som att vi tvekar
mellan Iran och USA. Och därför är det viktigt, som regeringen gör nu, att kräva insyn i den här utredningen, kräva tillgång till alla de uppgifter som är relevanta. Men det är ju i sig inte någon form av sanktion. Det är en självklarhet att när en nation skjuter ner ett plan... Jag för att ge en möjlighet till de andra. Ja, får jag bara lägga till att därför är det så viktigt att nu avisera detta med sanktioner emot den iranska regimen. Marcus, kärnenergiavtalet är ju någonting som USA vill att EU ska lämna. Och Lars pressar på ytterligare att det ska vara sanktioner dessutom mot Iran. Hur ställer du dig till det? Ja, jag instämmer med Lars. Jag ser stora problem med det här avtalet just för att det är oklart vad Iran har för avsikter. Det är en terrorregim som står bakom, som Lars också nämnde, det är världens största terrorfinansiär. Det är ett land som man inte kan lita på. Och det här avtalet har vi inte sett några positiva effekter av egentligen. Visst, man har kunnat komma till förhandlingsbordet och så med Iran. Men egentligen så har inte de mänskliga rättigheterna inte förbättrats. De är fortfarande lika aktiva i utrikespolitiken militärt och har fortsatt finansiera terrorism runt om i världen. Kerstin, hur ställer du dig till det? Jag tycker absolut att vi ska försöka hålla i det avtal som finns och bygga på det. Det var ju det som var utgångspunkten och det var ju vi beredda att göra också från EUs sida. Att inte säga upp och försöka starta allt från början. Utan att använda det avtal man har för att komplettera med de delar som saknas. Och så skulle man gå vidare. Nu tycker jag att det är viktigt att vi tar vara på den öppning som kanske finns till följd av den mycket tragiska händelsen med det ukrainska passagerarplanet. Och den situation som möjligen då har inträffat i Iran. Finns ett utrymme inför det val som också stundar i Iran? Vi får väl se. Men finns det ett utrymme genom att aktivt jobba internationellt för påtryckningar med transparens, öppenhet och en tydlighet när det gäller Irans agerande så att de människor som har drabbats får svar och att man också får upprättelse så långt det går. Liv går aldrig att ersätta. Men den vägen borde vara vägen vi går och inte börja prata då om sanktioner. För då tror jag inte att vi har så mycket möjligheter att komma fram. Så det är viktigt. Och när det gäller Irak så tycker jag inte heller att vi ska starta med att säga att vi ska ta hem våra trupper. Jag är lite nyfiken på att regeringen har ställt en fråga till Iraks regering. Om Iraks regering inte svarar på regeringens fråga, blir svaret skyldig, så funderar jag på vilken slutsats regeringen kommer att dra. Så här har man öppnat en diskussionsutrymme som kan bli knepig. Och jag utgår från att vi här samarbetar både med våra övriga länder i koalitionen men också säkerställer att vi inte gör någonting som... Jag tycker att det är viktigt så länge vi kan utföra uppdraget, men det är ju centralt. Är det så att vi hamnar i ett läge där vi endast kan försvara våra egna baser och inte göra det vi har sagt att vi ska göra, utbilda och ta fighter mot Daesh? Kan inte det göras, då är ju hela uppdraget förfelat. Då är det en ny situation. Då får Håkan sista ordet här. Och Kerstin öppnar för, du hoppas på en öppning liksom också Erika Holmqvist hoppades på i alla fall. Är ni överens här, Centern och Vänsterpartiet? Om Iran tänker du? Ja. Ja. Nej, men jag tänker att sanktioner måste alltid finnas som ett verktyg som vi kan tänka oss att använda. Mm. Men att i det här läget så tycker jag att diplomati måste låta verka. Jag tyckte utrikesministern gav en bra svar på de här funderingen förut. När man säger att nu har man upprättat dialog kring det nedskjutna planet och kring de civila. Låt oss fortsätta och låta diplomatin verka. Och sen kan vi väl diskutera om Iran agerar på felaktigt sätt om vi ska sanktionera och så. Men du vill att svensk trupp stannar i Irak? Nej, jag vill att svensk trupp dras under ordnade former ut under 2020. Vi gav ut godkännande i riksdagen i december där Vänsterpartiet stöttade det. Det var långa diskussioner, det var många partier som funderade. Vi landade en enighet från 7 partier. Sverigedemokraterna ville att de skulle vara lite längre norrut än oss andra. Det var den enda skillnaden. Men jag har svårt att se framför oss med Donald Trump som befälhavare, med en general som är befälhavare för den OIR-insats i Irak, att insatsen kan bli lyckad när Donald Trump agerar på det här sättet mot internationell rätt.
Nu måste jag tyvärr säga till er alla att mera tid finns det inte, för då blir det ingen paus före middagen, och det tror jag att vår publik vill ha. Tack så väldigt mycket, denna del av utrikesutskottet. Och till er kära publik, så har ni nu en paus inför middagen som börjar klockan 20.00. Och vi ses här igen klockan 12.30 imorgon, och då inleder försvarsministern. Tack ska ni ha.